Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt utav Raft. Hej gott folk! Hej, står du och hugger? I alla fall, välkomna ska ni vara. Yeah. Hej gott folk. Idag ska vi... Nej. Nej, det gör vi verkligen. Idag ska vi göra tillverka massa saker som vi inte har tillverkat. Till exempel som en metalldetektor. Hjälp er att hitta värdefulla metaller. Ta med en spade. Så det ska vi göra idag. Alltså, stod det då? Ja visst. Ta med en spade. Ta med en spade, stod det. Jag fick 40 bananer när jag högg ner alla de här träna. Men du? Ja. Gav ju dig massa bananer sist. Ja, men de hade jag typ. Men du? Ja. Vi måste göra batteri. För vi har ingen batteriladdare. Nej, vi hade bara tomma batterier. Jag vet. Fast. Vi behöver en kopp, tacka. Tack. Vi kan du inte göra en... Jag gör några batterier. Batteriladdare. Så. Nej, men en batteriladdare? Jo, det kan vi göra. Men. Men kan vi göra det nu? Men. Nej, ja. Det kanske vi kan. Jag stoppar i lite saker här. Nej, jag tänker på att om man behövde titan. Gott folk, välkomna. Vi ska göra lite olika saker då. Så är det förut. Va? Mm. Vi ska göra samma saker. Nej, vi ska försöka att göra lite olika saker. Kan jag få snälla få hitta den där batteriladdaren som jag hade precis? Eller vad säger jag? Där. Nej! Vart såg? Där har vi dig! Metalldetektor. Bam! Ta med en spade. Har vi en spade? Nej. Bult, det sa du nyss att vi inte hade. Sa jag det? Jupp. You said that. Då tar jag och gör en spade. Så! Gott om Folkom ifrån Molkom. Tror du vi kan hitta någonting på den här lilla ön här? Enligt vad folk har sagt i kommentarerna så finns det typ 3 stycken på varje ö. Oh! Varje sån här små ö. Intressant. Det är ju så här gott folk att vi har ju faktiskt, vi har ju i Softies förra avsnitt så varvade vi ju det här spelet. Det gjorde vi. Du har synfötter på dig. Ja, varför har jag det? Det vet inte jag. Nej. Kan man... Och syrgasgrej. Jag kommer, där. Väldigt dumt faktiskt. Så vi tar av oss dem. Nu ska vi se hur den här funkar. Oh! Nej. Vänta. Ska vi bli? Tumnagel! Det ser jätteroligt ut. Sluta nu med din hov. Vänta, vänta. Det var ju grönt ish här. Ja det. Men här kan vi inte gräva. Väl. Här. Här. Oh! Här är det! Här är det! Gräv! Svampen! Eller jag menar spaden! Oh my god! Det är för fan en kista eller något! Det är en portfölj! Beginner excavator. Titanmalm! Var det där? Ja! En? Ja. Jag ska kolla batteriladdare. Vad en sån rackare kostar. Fan, det var bara en på den här ön! Vi behöver 4. Till en batteriladdare. Åh oh, gud, hjälp mig. Och nej. Jo. Någon jo. De här stora kisterna. Ja. 4 titan. Men vet du vad? Om vi plockar upp alla blommorna som du glömde nu. Och sen tar vi med oss. Hittar vi en lite större ö. För vi måste ju till Balboa Island igen. För där ska vi hitta bin, du vet. Ja, jo, jag vet. Du vet. Ja, och jag vet. Där, du vet. Där... Ska vi hitta bin, gott folk? För bin måste vi ha för att kunna göra honungs... Eller för att kunna göra bikuperna så vi kan ha bin... Så vi kan ha bin på vårat hus. Ja, så vi kan göra bio. Dö, din jävel. Oj. Ursäkta, så får man inte säga. Ja. Du... Oj. Nu har jag fullt i mitt inventory här. Ja. Okay, kan vi hade lämna batteriet här. Vi måste ha ett nytt batteri i styrmans hytten. Här. Lätta anka. Jag fick 2 stycken järnman, by the way. Ja. Titan. Titan, men... Ja. Titan Malm. Har du lättat ankar? Svar nej. Svar nej. Jag kan göra det. Jag kan gå ner och lätta ankar. Ja, do it. Så gittar vi. Så, jag sätter på de här motorerna också. Ja, så, gärna. Motorer på. Har du kopplat in så du vet vad vi ska? Jajamän. Du har du satt mot 4670. Ja, 4670. 4670, det låter som en gammal Volvo.
Det är en kilometer kvar. Ah, very GG. Då kan vi kolla på vad vi ska göra mer. Vi skulle ju ta och göra den där batteriladdaren, sa vi. Mm, för annars får vi göra väldans massa batterier. Kretskort. Vi behöver... Jag behöver 10 plast till och 4 titantacker. Vi har 2 titantacker. Mm. Vet du vad vi gör då? Då stannar vi på den första bästa ö som vi hittar nu. Och första bästa ö som vi hittar. Och plocka mer. Jajamän, och plocka lite mera. Men det borde finnas på de här stora öarna också. Kanske. Ja, det tror jag med att det gör. Jag tror att det finns på de flesta öarna typ. Men, slutar den där pipa eller? Ja. Ja, den gjorde det. När det inte var något kvar. Nej, tvärtom. Det pep väldigt mycket. Jaha. Typ. Okay. Fast det är inte riktigt så. Men nästan. Ja, typ. Gott och folk, vi tar lite pauser och återkommer när vi kommer till en ö. Så där som gott folk, då är vi framme. Jag är softis. Oh yeah. Jag och softis, för nu ska vi upp och jaga primärt här nu då. Är väl... här fanns det inget titanium. Bin, men också titanium. Titanium. Vänta nu, detta är inte samma ställe som vi gick upp på första gången. Kommer du ihåg det? Vi åkte in i en liten vik där. Första gången vi kom upp där så åkte vi in i en liten vik där det var ett staket och man var tvungen att... Det här är ett annat ställe. What the fudge? Det här är ett annat ställe. Eller har du... Jag hör björnen. Ja, den står där borta och äter, va? Där! Oh! Den står där uppe och äter! Titt på den! Men om den äter borde vi kunna gå förbi. Ja, visst. Den äter blåbär. Jag vet inte, jag är ut mot kanten typ. Nej, det är där inne i grottan. Ta med svampen. Kan man ta? Ja, det gick. Ta svamp. Jag tar lite jord. Gör det. Av jord är du kommen. Vad är det här då? Av jord. Skall du ritning på machete. Du, det är gammalt. Ja. Men du, jag lurar lite på om det kanske eventuellt inte finns. Jag har hittat en kalkon! Vart är den där pistolen? Vi skulle ta med den där jäveln. Ja, just det. Den hade jag glömt. Jag hade glömt att den existerade. Den nätpistolen, du vet. Ja. Sa jag att vi skulle fånga lite djur nu för att alla våra djur har ju dött av någon anledning. Ja, jag undrar varför. Det är någon som inte har matat dem. Ja, jag tror att det är för att vi inte har vattnat deras gräs. Ja, little did we know att de var tvungna att ha vatten på gräset. Ja, nej, vi hade faktiskt ingen aning. Jag tror faktiskt inte att det finns titan på de här öarna. De här speciella kanske inte finns på, det vet jag ju. Ja, det var här vi kom in. Det var där vi kom in. Men det hade varit nice. Ja. Då är det honing som är på det här nu då. Nej, vänta! Nu börjar det lysa. Gör det? Ja. Det finns nog titanium här också. Men det är bra om du tar med dig jord också så vi kan bygga ut vår lilla fårhage. Jag ser en bi. Jag hör en björn. Ah, björn! Ja, den är efter mig. Nej, efter kunde mig. Man springa ifrån dem här? Bro, jag kommer inte ihåg. Jag jollade precis upp för ett bergskant här. Det kan man inte. Nej, GG. I'm about to die. You're about to die. Nej, nu kommer björnen hit. Vad fan vill den här björnen? Ser den mig? Hör den mig? Vet den att jag finns? Jag önskar att jag hade med mig pilbågen nu. Ja, det förstår jag. Här är björnen. Bjarni. Hur fan ska vi locka hit... Aj! Bina? Va? De är bara högt upp i luften. Nu flyger de neråt. Kom hit, bin. De är jättehögt upp i luften och flyger. Jag vet inte hur vi ska få ner de här rackarna. Undrar om man kan ta lite honung kanske och lura ner dem. Haha! Bra. Gets it. Bra. För jag har en björn här som är ute efter mig. Ja, jag var tvungen att ta hand om den här situationen. Jävlar! Har du lampa med dig? Bra, jag har en björn med mig. Ja, du får slå hjärnan. Panik här. Hoppas du har helande salva. Det har jag inte. Men du, det fanns ju armor. Varför har vi inte sånt på oss? Jag vet inte. Inte jag heller, det borde vi ha, märker jag. Björnen. Vart är björnen? Här är björnen. Han kommer. Jävlar. Jag slog han i ansiktet. Det är så mörkt här nu också. Det blir mörkret infaller sig.
Det var inte länge. Aj, aj. Aj, aj. Nej. Försöker jag köra lite parkour här, men det går så där. Kom hit, Björni. Jag drog helande salva här. Jag har ingen helande salva, så jag får parkoura. Jag har ingen kvar, men jag hade. Jag har träffat han 7 gånger nu med sprutet där. Då han är död. Paniken som uppstår när man inte ens nära på att dö. Wow. I know. Vad är det här? Nu är det honung här. Vaxkaka. Jaså? Nu tar vi den vaxkakan och så ska vi se om man kan göra någonting med den. Där lägger vi den. Svamp. Undrar, jag tänker om de kommer till det, men... Ja, de... Bra, de kom ner till mig och högg mig när jag hade vaxkakan i handen. Jaså? Ja visst. Högg dig? Ja, bina alltså. Ja, jo. Ah, jag fick de små rackarrökarna! Jaha. Kolla nu när de kommer, för nu tar jag vaxkakan här. Mm. Är det så man lurar ner dem, tro? Ja, för det hade vi problem med. Väldans problem. Bra, jag har fått 10 burkar. Hur många har du fått? Nej, jag har inte hittat några bin. Jag har fått 10 burkar, ett helt gäng med vaxkakor. Jag är uppe i ett radiotorn här av ingen anledning alls. Jag är alldeles nyfiken. Ja. Jag har hittat massa bi. Vi har nu tillräckligt med bin för att kunna göra och sen... det är det vi skulle göra. Bikupa. Nej, kom tillbaka. Jag hittar ritning på bränsletank. Bra. Det är grönt här. Jag kommer hitta goda grejer. Det är grönt? Ja. Ja, på den. Softis. Ja. Jag hittar goda grejer. Nej, vänta, vad är det här? Det är bara skit. Jag hittade seriöst ett... vad är det som ligger i den här högen? Däck, gammal ölburksgrej. Åh jävlar, vad mycket saker jag fick! Jag fick dock inga sån här järn eller sån malm. Jag hittade dock järnmalm, men inte fan är det en björn till. Skärp det spel, hur många björnisar ska jag se eller? Jag kommer inte ihåg om de respawnar eller om vi kan liksom tömma ön. Jag springer lite skärpet, jag behöver sova. Okej. Gott folk, vi syns när det är lite ljust här igen så slipper vi allt den här mörkret. Okej, gott folk, det är inte morgonen, men jag hittade en till skatt. Jag tänkte det var väldigt viktigt för mig att visa er för den här. Det är ju en väldigt fin skattkista detta. Väldigt viktigt för mig. Jag hittade 3 titanmalm. Igen. Var inte det viktigt att visa gott om folk om? Då vet ni fanken. Nu ser vi till att det blir dag. Oj, vad gott om folk om. Vad skönt det är med sol här i mitt ansikte. Irren eller? Nej, i spelet. Nej. I spelet gott folk så ska vi också göra en bikupa nu. För nu har vi tillräckligt med saker för det, tror jag. Det var ju dumt om jag säger att vi ska göra det och så har vi inte... Något jätteviktigt. Vi behöver gångjärn, lera, plast. Jaha, då så. Det är en fågel här nu. Lera? Gångjärn, lera, plast. Fick man lera ifrån? I botten. Var det så? Från botten, ja. I cannot remember. De här fåglarna som håller på och skriker, de är riktigt irriterande. De dödar våra små, vad heter det? Fågelskrämmer. Ja. Plankor! Vi behöver 20 plankor. Gud, den här blir nog stor. Jaså. Tadaan! Om du tar hand om dina bin så ger de dig vaxkakor. Men vänta nu, vadå ta hand om? Ja, det vet inte jag riktigt än. Ska vi behöva ta hand om dem? Jag kuttade den men ändå dog den inte. What the fudge? Bina? Ja. Nej, fågeln. Måskråkan. Ja, men de är tåliga. Du, vart ska vi... Åh, gud, vad stor den var! Längst upp, va? Tryck in R för att rotera mjukt. Det går inte att rotera hårt. Du, ska vi ha den bredvid... Vilket håll ska vi ha dem åt? Ja, det är vända emot blommorna, kanske. Mot blomma? Ja. Det känns som att vi får bygga ut lite då.
Det har vi kan vi nog göra. Då tar vi lite järnskrot, lite spik och så tar vi en hammare. Vart har vi min hammare då? Där har vi hammaren. Lägger vi den där. Så ja. Nu bygger vi ut, gott folk. Var den stor eller? Bikupan? Ja. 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 Varför kan jag inte... Nice. Trägolv. Vänta nu. Ja, det var ju något med stolpar och grejer. Ja visst, men... Där kan jag bygga. Här kan jag inte bygga. Kul jul. här har vi inte några stolpar. Okej, okay. Då behöver vi stolpar där. Fasiken också. Ja, det var ju lite mäckigt det där. Så. Än så länge har jag hittat noll bin. Varför kan jag inte sätta den här då? Fan, jag är irriterad. Jag kan inte sätta den där. Varför kan jag inte sätta den här då? Ja, det vet man inte. Varför kan jag inte... Jaha, jag saknar spik. Bara en sån sak. Vaxkaka? Vaxkaka? Alltså du hittar det nu? Men det är inga bin här. Nej, men det är inte säkert det. Nähä. Nej. Jag trodde jag var så här garanti. Garanti? Vi testar med det. Men det var det alltså inte. Nej. Svar nej. Så. Kan man äta upp de här? Gör det. Nej, gör det inte det. Spara dem. Okay. Det gick inte. Okej. Okay. Jag är tvungen att prova. Varför kan jag inte sätta den där? Där kan jag sätta den. Oh. Ja, det är det jag sög ju. Nu bygger jag. Nej, nu har jag slut på trä. Förbannat. Gott om folk om. Vi börjar ju få en ganska kraftig liten båt nu, va? Ja. Kraftig liten båt. Kom så att den inte sjunker. Ja. Skulle man kunna tycka. Den börjar nog bli rätt tung, tror jag. Men alltså, vi har ju gjort ett bra... bra underarbete. Ja, precis. Bra underrede. Ja. Så. Kan man sätta en sån här? Oh my god! Så jävla snyggt alltså. Är det det? Ja, visst vet du. Så här vet du. Bara värsta grejen. Värsta grymma grejen vet du. Så. Jag vet du inte bygger ut allra längst upp eller? Jag vet inte varför jag byggde ut det här. Men skit samma. Skit nu i det gott folk. Det är ingen som bryr sig om det. Kan vi sätta en sån här liten kanske här? Här. Typ så. Så att de inte hänger i luften typ. Slut ja, det får du inte göra. Jag skulle sätta ut vaxbygrejen. Kanske skulle ha tagit trätt på kupolen i alla fall. Ja, jag sätter den bredvid nu. Så undrar man kan ta bort den här. Ta bort, ja det kunde man. Ja, den går inte sönder. Bin! Kolla, bin! Det är säkert bin! Jättefint! Ja. Mm. De surrar. Alltså, om du kikar på den där, står det liksom någonting om vad de vill ha eftersom man måste ta hand om dem? Jag tror det är att typ så här, chilla med dina bin, döda dem inte typ. Slå inte på dem när du inte behöver typ. Ja, det tror ju inte jag. Nej, det tror inte jag heller. Jag tror ju att de ska ha typ blommor eller någonting. Man kan skörda redan. Nej, det kan man inte. Det var blommorna som... Men blommor har men vi här. Men vad fasen? Nu är det björn på mig igen. Bjarni. Nu skiter jag i det. Nu ska jag göra en batteriladdare. Nu känner jag att jag är klar med den honungsmackapären där. Vi ska göra en batteriladdare idag. Du, en annan sak som vi ska testa göra. Fan, jag gör det med en gång alltså. Ja, gör det. Vadå? Linbana. Planka, rep, bult. Ah. Planka. Rep. Bult. Nej, jag vet inte liksom riktigt vad man ska ha det till. Nej, det vet faktiskt inte jag heller, men det vet inte du. Nej. Jag gör två stycken här nu. Jag tänker att man ska ta sig upp och ner snabbt ifrån sitt hus, du vet. Sitt hus och aj, till. Aj, gud. Till, jag menar från en sidan på sitt hus till sin andra sidan på sitt hus kanske. Jaha, då räknar man att man har gigantiska fartyg. Ja, men alltså det är väl inte helt otroligt ändå? Nej, det är det inte. Jag kan nog tänka mig att de flesta inte har det. Fan, sluta dra rep. Jag försöker hitta till båten här, men det går sådär. Jag ska dra till rep nu i alla fall. Ja, gör det. Jag ska åka linbana på vår båt. Du driver, kolla här! Ja, då får du dra ner ankaret om du driver.
Det var inte så jag menade. Kom nu och åker linbana med mig! Ja, men jag hittar ju inte båten! Vet du vad vi måste göra? En kompass. En större båt. Vi behöver göra en större båt så vi kan åka linbana överallt på båten. Då blir det fler motorer. Alltså, vi behöver ett stort fartyg. Vi behöver ett asstort fartyg. Så det betyder att vi behöver ha mer såna här växter som tillverkar trä. Vi behöver göra en hel nedervåning eller övervåning som tillverkar trä. Borde vi göra en övervåning till som tillverkar trä kanske? Här uppe. Alltså det är ju en motor per 100 grejer. Men då får vi väl bygga mer motorer då? Ja, då måste vi ha mer bikuper som vi kan driva det. Ja. Skulle jag ju tro. Ja. Vad är problemet? Med, I don't see the problem. Här batteriladdare. Titan, tacka, 4 och plast. Typ titantacker och plast. Okej. Nu åker jag ner här. Jag vill ha koordinater i det här spelet. Jajamän. Jag har liksom ingen aning om vilken sida båten är på. Nej, det är lite som vanligt oavsett. Så att, jag vet inte om det är. Jo. Ja. Hade varit lättare med koordinater, det måste jag säga. Du, jag har gjort en batteriladdare nu. Ja, stoppa i ett batteri där. Ja, men frågan är snarare vart man, hur laddar man liksom... Solceller? Vattenkraft? Ja, det var det jag tänkte också. Jag tror att det nästan är vattenkraft. Hur då? Är det inte från motorerna här nere kanske? Mm, alltså, jag har ju ingen aning. Jag har ju aldrig sett den. Men vänta nu, vad är det där? Det där är en... Om det är vattenkraft så borde den bara kunna sitta vid vattnet. Det är nog inte det riktigt tror jag. Det är en liten motor på den. Jag ska sätta den här vid... En motor? Går det på biobränsle? Ja, biobränsle saknas, står det fan i mig. Men du. Mm. Hur många inputs kan man ta ut från en biobränsle-tjosan? Output på den. Ja, det vet jag ju inte. För här har vi ju... Nej gud, då får vi bygga en ny. Men man skulle kunna göra så här också. Att man bara kanske matar den med biobränsle. Jag ska testa. Ja, precis. Placera biobränsle. Ja, man kunde placera en biobränsle så blev så blev den fulladdad. Ja, vadå, vart batteriet fulladdat? Nej, det vad heter det, själva maskinen. Ja, nu dog hajen. Alltså, hur då? Jag bara klippte till den. Så jäkla oväntat. Jag ska se ifall jag kan... Har vi några tomma batterier? Vart har vi dem då? Där. Längst till vänster. Två stycken. DOS. Kunde man dra i två i den? Jajamän, det ser så ut. Placera batteri. Mitt inventory är knökat. Knökfullt. Ja. Och två stycken batterier. Och sen får man upp en mätare typ. Den är orange nu. Jag antar att den blir grön typ när den då... Det kan man ju anta. Men du, kom här så sover vi och så ser vi ifall någonting händer över natten. Ja. Nice. Det gick kort. Jajamän. Ja, de är fortfarande orangea. Det hände absolut ingenting. Då kanske det inte går över natten då. Nej, det verkar ta lite längre tid än så. Ja. Men vi har en laddare. Och en zipline nu om du har satt den. Det har jag inte. Här. Längst upp. Vad gjorde jag nu? Här. Dra rep. Nej. Nej. Sluta dra rep. Kör. Yeet! Shit. Wow! Ja, det där var rätt galet. Sjukt. Gott folk! Vi har idag gjort en liten metalldetektor, vi har gjort en bikupa, vi har gjort en batteriladdare och vi har varit på din stora ön igen. Stora ön! Ja, vi har faktiskt varit. Och så har vi faktiskt gjort de här ziplinesen också. Jag tror att på ett stort fartyg så hade det varit ganska coolt att ha dem lite överallt liksom. Men gott och folkom. Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp för lite mer raft här på kanalen. Glöm heller att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi där. Ja. Ha det bra! Hej då!